Jag tänker, tiden börjar rinna ut här, men det var en fråga här som jag tycker vi ska svara på. Ja. Urbanovic Andersson skriver, har gain of function forskning lett till åtminstone ett godkänt vaccin? Ja, det har det. Jättemånga godkända vacciner. Alltså, gain of function, det är ju som att man vill man vill fixa en egenskap hos ett virus. Och till exempel, poliovaccinet, det levande poliovaccinet som har varit otroligt viktigt för att utrota polio i världen, eller nästan utrota polio i världen. Det är ett så kallat attenuerat eller försvagat virus. Och det är faktiskt, ja, det är en bakvänd gain of function kunde man säga, om man jämför med den gain of function som vi oroar oss för när det gäller det här som eventuellt kan ha hänt i Wuhan. Men där går det, men det är ganska pedagogiskt att förklara hur det går till när man skapar ett vaccin. För att då tar man ett virus, det här har gällt poliovirus, det har gällt påssjukevirus, mässlingsvirus, röda hundvirus. Då är det ju så här att virus, de växer i celler. Och då tar man lite virus och sätter på en så kallad cellkultur där viruset kan växa. Cellkulturen där kan vara någon cancercell eller någonting som är lite skilt ifrån de vanliga cellerna vi har i vår kropp. Och som man har anpassat till växt i en glasflaska eller en plastflaska. Och så använder man syntetiska eller i alla fall konstgjorda näringslösningar som de här cellerna växer i. Så det är väldigt annorlunda än in i kroppen. Och så låter man de här virusen växa väldigt länge i hundratals passager som vi säger. Det går helt enkelt till så att man smittar ner en cellkultur, låter det gå några dagar tills hela den där cellkulturen har blivit sjuk av viruset. Och så tar man lite grann av de virusarna som blev då och så smittar man ner en ny fräsch cellkultur och så upprepar man det där hur många gånger som helst. Då kommer det att sluta med att viruset genetiskt har förändrats. Det har anpassat sig till växt i cellkultur. Och när man sen skickar tillbaka det till den ursprungsorganismen, till exempel människan om det gäller mässlingsvirus, så har man fått ett försvagat virus som inte orsakar sjukdom, i alla fall inte hos människor som har normala immunförsvar. Så gain of function-forskning har lett till fram till jättemycket bra saker, nämligen många av de barnvacciner som vi använder idag. Så då, men där gain of function som Benjamin och jag pratar om nu då, det är ju mer där man på laboratoriet försöker att anpassa virusar som faktiskt inte i vanliga fall växer i människor till att kunna göra det. Och varför gör man sådana stollerier då? Jo, det gör man för att förstå hur de växer i oss människor för att vi ska kunna försvara oss mot dem, göra kanske antivirala medel eller förstå vilka receptorer där de attackerar eller binder fast vid och hur vi ska kunna försvara oss mot det där. Så att det är en annan sida av saken där man försöker att göra fladdermus i det här fallet då, i så fall om det är så ska vi tillägga, fladdermusvirus från någon, som man har hittat i någon grotta någonstans i Kina, definitivt inte i närheten av Wuhan för att de här virusen härstammar med säkerhet inte från närområdet där. I alla fall då har man hittat virusar som i vanliga fall inte smittar människor och som man försöker anpassa dem till det då då. Och då kan det ha läckt ut. Det kanske är bra att förklara det, att det som är grunden till det vi pratar om. För att det handlar hela tiden om genetisk anpassning åt ena eller andra hållet som jag beskrev nyss eller det som jag beskrev nu idag.